Kristina, nu ska vi spela ulliga moln på sidan 6. Kan du nu se att du delar in stråken i hur många delar, titta? Tre. Tre delar. Och vilken del av stråken spelar jag med? Hela. Hela stråken. Och du vet, när man är i froschen så måste lillfingret och tummen vara jätte mjuka och böjda. Ska vi pröva ulliga mål, cirklar omkring. Det gör vi tillsammans. Och sen om det går bra, om du delar in stråken fint så spelar jag lärarstämman till. Då kör vi.